Välkommen till premiärhelgen här på Malmö Live. Det är jag som är Hamza. Det är jag som är Kevin och vi kommer finnas under våra sociala medier. Kolla in hashtag Malmö Live. Och nu undrar du, vad bjuder vi på? Jo, en guidad tur är vad vi börjar med. Och för alla er klassiska Malmöbor som gillar MSO, Malmö Symfoniorkester, är de självklart här. Och för er som gillar att skaka rumpa så har vi Swing för er som gillar det. And for those of you who like to get jiggy with it, så är Fasan Recordings här. Och för er som gillar att like jiggy with it lite mer har vi Familjen. Och för alla er som inte kan få ut ordentlig skäggväxt som jag och Hamza, så spelar Mustache lite senare ikväll. Vi hänger med hela denna kvällen, så om du inte är här, var inte orolig. Du kommer inte missa något på sociala medier. Vad hittar man oss, Kevin? Hashtag Malmö Live. Kolla inte på mina bröst. Likea, dela, följ. Muy importante. Vi ses!